avsnitt 10! Tvåsiffrigt! Jävlar, det har gått fort! Ja. Alltså 10 avsnitt bara sådär. Det är liksom lite jubileum. Till och med 10 subscribers nu, tror jag. Alltså, jag tror vi till och med kommer 13, men nu ska vi inte... andra chansen har vi tittat på. Ja, det var igår. Och hur känner du lite så här överlag? Nej, men jag ska prata om hela programmet. Det här var ju, återigen, alltså, när vi kollade på det, det var ju roliga låtar som var med att titta på. Ja. Så i musikaliskt så var ju andra chansen fint. Ja, absolut. Det håller jag med om. Nu var ju äntligen den här dansbären som Fab Freddy och David har hintat om lite hela tiden. Men... som David förlorade. Ja, nej. Nej, men det måste jag säga ändå lite kul. Alltså, okej, jag har ett stort klagomål. Jag tror att du har samma. Ja, ni står på scenen på Melodifestivalen. Jag tyckte dansbatten, det var ett kul koncept. Det var väldigt roligt, tycker jag. Ja. Men ni står på Melodifestivalscenen. Vart är alla Melodifestivalsklassiker? Ja, varför hade de inte en dansbattle med Melloklassiker? En Eurovisionklassiker. Det funkar också. Men jag tycker att Fab Freddy bara, you are the one, you're my number one. Ja, men jag tycker ändå Mello. Jag menar, Mello har funnits i 60 år. Ja, ja, ja. Kom igen, alltså det finns godbitar att välja på. Ja. Men de tar liksom amerikanska hits och man bara, jaha. Alltså det funkade, men jag tycker det makes no sense. Sen så jag hade föredragit att de sjöng live. Ja, nu vet jag att Fab Freddy kanske inte sångar än. David kan ju sjunga och liksom, men det skulle ju vara för skoj och skulle. Det hade varit mycket roligare. Nu lipsynkar de och det känns lite återhållet. Ja. Jag hade velat se dem gå loss. Och jag tyckte ändå att den som liksom gick loss var ju verkligen David. Ja, Fab Freddy stod så här under alla låtar. Ja, och gick lite. Och sen... och så... Och liksom David, han hängde i den där grejen och programledandet var bra. Jag vill liksom ge David. Och Freddy var lite bättre än vanligt. Ja, men han var väl alltså... han hade ett jättefint tal som jag tycker är viktigt liksom, om att tycka om den du är. Ja, alltså följt av Anna Bok inslag med fitness, för du vet, man kan inte tycka om sig själv om man är tjock. Exakt, ja, alltså det är många grejer som går emot varandra, liksom här sitter halva Sverige med chipsskålen och bara, jaha, oj, shit, fitnessgrej, och så blir det väldigt dålig stämning och jag känner bara, nej, inte alls rimligt att ha med det. Och sen tycker jag andra chansen var lite jobbig, för den var lite väl upppackig. Ja, upppackad. Alltså det var liksom... jag hade velat ha resultaten, alla klumpade ihop så här. Del 1, där vinner. Del 2, där vinner. Del 3, exakt, där. Exakt, hade du byggt mer istället för en helhet. Ja, för att det blev typ ett litet miniprogram på varje bil istället. Ja, precis. Varje duell hade ett litet miniprogram. Och sen det här. Vi har precis sett låtarna, behöver vi en snabb repris på 2 låtar som var direkt efter varandra? Man kanske glömmer. Nej, men så, men överlag, jag tyckte, vad hette hon? Maxida. Ja, och den här veckans slag. Jag ville se en stjärna, se på mig. Ja. Den var riktigt häftig tycker jag. Den var cool. Väldigt modern, väldigt aktuell i tiden. Mm. Och det var som du sa, eller ifall det var någon annan som sa det, att de har bara tagit kvinnliga artister. Ja, det var inte jag. Nej, det var någon annan. Det är jättebra. Det tycker jag fan är väldigt fräscht ändå. Att liksom hylla de här slagviverna som har funnits och liksom ge en liten eloge till dem. Och än så länge så är det ju bara en man som har tolkat också. Så jag tycker det är... om man ska gå in i den debatten, vi behöver inte göra det så grundligt, men jag tycker att det är ganska Det är fräscht. Väldigt bra. Mm, jag tycker jag gillar det. Och ska vi gå då till duellerna och prata lite? Ja, det tycker jag. Vi har första duellen. Ja, det är Margaret mot Moncho. Moncho! Och vi gick in i en liten depression ett par minuter. Vi satt och vi ville verkligen ha... Margaret var så mycket bättre. Jag gillar verkligen Margaret. Mm. Men jag trodde att hon var för så här mid-tempo. Ja, alltså, och att och det inte skulle gå. Så jag och Rebecka satt och var deprimerad. Vi gav henne alla våra röster. Sen sa vi, nej, man ska gå vidare. Vi ändrar tippningen i appen. För han kommer gå vidare, det roliga med det. Och så gick hon vidare. Vi blev så glada. Vi jublade rakt ut. Och det var så skönt. För det som Isak sa, att... Margarets låt är ju ganska liksom the same hela tiden. Medan Moncho kanske är lite gladare, lite roligare.
Och men så väl förtjänt att Margaret gick vidare. För Moncho var en av dem som jag inte ville ha vidare. Yes. En av två som jag verkligen kände att nej. Så den duellen gick ju helt rätt. Mm. Absolut. Sen har vi Dinaida mot Olivia. Det här var ju en duell som inte skulle ha varit. För de här två var de mest klara finalisterna för mig nästan nu när jag tänker efter. Mm. Mitten fyran var mina fyra toppisar. Jag tyckte Renaida hade övertag mot Olivia och hon förtjänar att gå vidare. Jag tycker också det, för Renaida är bättre live kan jag tycka. Det händer mer på scenen. Olivia har sett väldigt skönt att lyssna på Spotify. Ja, där har hon precis, övertag. Där har hon övertag. Men live, Renaida är med paket, paketet, men kan vi snacka, jag gillade inte klädbytet på Renaida. Nej, hon var snyggare i deltävlingen. Ja, men det var där är ju liksom bara, de har lyssnat på de här typ av, hon ser ut som en vägarbetare. So what? Hon är en cool vägarbetare. Ja, hon har skithäftig vägarbetare. Och så de där solglasögonen hon hade. Nej. No, nej, det var, tror jag att de bara var med i början. Ja. Hade de varit med längre så hade man bara, slopa detta. Men jag tyckte ändå den här jeansdräkten var ganska cool. Ja, jag värmde upp till den. Jag värmde upp till den, men jag tyckte fortfarande att första dräkten var snyggare. Men hon kanske har något helt annat på det här. Ja. Hon kanske har något till klädbyte. Jag tycker det är kul. Det kan vara lite... bara inte liksom bli helt pannkaka liksom. Men, ja, jag kan förstå konceptet. Jag är lite emot det här att man ändrar i sitt nummer. För det man har att ställa upp med, om man blir vidare röstad, då gillar ju uppenbarligen folk det man har. Ja, men okej, om man går direkt till final, då tycker jag att då är det inget du ska ändra. För då är det bara dåligt mot dem som röstar på, men jag tycker det här är bättre. Mm. Men andra chansen är ju till för dig, så där kanske det är okej att byta lite. För då är det så här, du skulle gå till final, men någonting ska ändras. Och då kanske det är kläderna. Mm. Ja, man kan inte byta låt mitt i. Nej, det blir väldigt dålig stämning. Oavsett vem som hade gått vidare där så hade det varit en Olivia bra kämpade åt. Väl, jag tyckte hon var riktigt grym på scen. Ja, så vi kan ju se mer av henne något annat år. Förhoppningsvis. Jag hoppas det, för hon har en väldigt fin röst. En andra chans för henne. Du är nummer tre. Åh, den här är jobbig att prata om. Det känns så sant. Vi hade Felix Sandman. Mm. Jätteduktig. Fin, väldigt fin låt. Mm. Och vi hade Mimmi Werner. Ni som kommer ihåg så var det att jag hade gett en 10, den sjönk ner till 7, men den har gått upp till en 9 igen för mig. Och Rebecca gick från en 7 till en 10 och jag tror hon ska ta över här. Ja, alltså grejen är den att båda två är värdiga finalister tycker jag. Jag tycker Felix är duktig, alltså han har en jättefin låt, den sticker ut, den är liksom unik. Men Mimmi har ett paket som jag tycker väldigt mycket om. Det är en glad upptempolåt. Man blir glad. Man blir väldigt glad. Hon har en fin röst. Hon har ett snyggt scennummer med de här marschtrummorna. Och liksom det händer mer i den låten. Man kommer igång på ett helt annat sätt. Mm. Så därför hoppades jag verkligen. Men det är bara självklart. Ja, men jag håller med. Jag vill ju ta med. Efter att jag har sett alla låtarna igår live igen. Och jämfört med varandra. Då var det mitten fyra. Det här var ju vad vi pratade om duellen. Men nu ska vi inte gå in i det igen. Nej. Men det var de fyra där i mitten som skulle ha gått till final. Ja, jag tycker det. Och det är därför det är så orättvist. Mm. Det är liksom jättetråkigt att Mimmi där åkte ut. Mm. För hade hon tävlat mot någon annan så tror jag att hon hade gått vidare. Mm. Jag tror att alltså, hade hon och Margaret stått mot varandra så tror jag att Mimmi hade gått vidare. Så. Hon gick i alla fall till andra chansen. Mina två favoriter åkte ut. Gråt, tack. Nej, men så är det. Det är en tävling och någon ska åka ut. Ja. Och Felix tycker jag ändå är... värdig. Han är väldigt värdig. Ja, jag har inget emot Felix. Nej, alltså, jag gillade båda jättemycket. Men det är tråkigt att de åker ut på sådana. Och sen hade vi den nästan tråkigaste duellen blev det nu. Ja, det blev nästan det. För att dels, okej, jag gillar Mendes. Ja, jag med. Jag tyckte han skulle gå vidare. Jag kan hitta en melodi som jag kan tycka lite kul fast texten inte är bra i Patrick Swayze. Mm. Som jag kan digga med. För det är bara... Mm. Den har en ton... Jag förstår vad du menar. Ja, men det var så klart. För mig har det i alla fall varit klart. Du var lite mer oklar med det. Ja. Jag tyckte det var så uppenbart att Mendes hade den duellen. Så det var inte ens kul att titta på det. Nej men jag såg det också på det här hjärtat. Att när Sigrid sjöng, då blinkade nästan inte kan alls. Kan du prata om hjärtat? Jag tycker inte om det. Varför ska den behöva visa? Liksom, det bara hjälper... Alltså, ja, jag tycker också att det är lite tråkigt att det ska visas. Mm. Samtidigt så kan det ju vara lite triggande på ett sätt.
Och, men det är också, det ja, blir ju väldigt förutsägbart. Ja, det är men exakt, det blir väldigt förutsägbart. Mm. Och jag förstår triggningen, men liksom det är gratis röster, hallå, hur mycket tjänar de på det? Medan istället att vi ser, och att man ser resultatet, okej, de här möter varandra. Här dunkar hjärtat inget, det är dött, vi byter. Precis, och så på Mendes, då liksom dunkar det hela tiden. Och då blir det ju, som du säger, väldigt förutsägbart och väldigt tråkigt att titta på. Mm. Så det borde tänkas om. I så fall borde det ju vara ett statiskt hjärta som det är mycket dunkar. Som behöver tas om på, tänkas om på Mello. Ja, väldigt mycket. Men här är en till grej. Ja. Men det här hade kanske varit bättre ifall det liksom bara var ett hjärta som dunkar statiskt. Mm. Lika på alla låtar. Bara för att typ påminna om att glöm inte hjärtröster. Här är hjärtat. Alltså, kanske. Ja. För då, alltså det känns så taskigt också. Tänk dig liksom artisten Sigrid nu i det här fallet. Går in och ska titta på sitt nummer så ser hon det. Att här liksom är hjärtat dött. Mitt hjärta är gott. Det är ju tyst. Det var en fin låttitel dock. Ja. Men ja, det var låtarna. Det var låtarna! Och som sagt, överlag ett bra program. Det är bara att Andra chansens hela formel behöver ändras i grunden. Vridas om. Ja. Nej, så de som gick vidare till final för att göra det clear är Margaret, Renaida, Felix och Mendes. Mm. Två killar, två tjejer. Ja. Ja. Då har vi våra 12 finalister. Ja. Och de kommer vi komma och prata med om lite mer, typ på fredag. Jajamän, då kommer ett avsnitt då vi ska prata om de finalisterna. Och vi kommer även att prata om alla låtar som har varit med. Ja, lite smått. Lite smått, inte ingående. Nej. Men kolla, vilka, hur ser vår topplista ut? Ja. Vilka var bäst? Och vilka var sämst? Jajamän, då ses vi på fredag. Ha det bra! Ja! Och nu går vi!